Jag är redo för alla era frågor, tror jag. Flygen kom i huset kan man säga. Och den har jag faktiskt köpt till Benjamin. Så det är han som ska sitta här och spela. Det mest avancerade jag kan. Oj. Den bästa filmscenen med flygel, det måste ju vara Richard Gere, Pretty Woman, när Julia Roberts lägger sig på locket. Och jag vill ha många barnbarn, men än så länge är jag jättelycklig för att jag har ett lilla gulliga Kali. Den bästa filmregissören genom tiderna skulle jag säga är Steven Spielberg. Den bästa regissören jag har jobbat med är Edward of Sillén. Det coolaste ögonblicket på scen, ja, men det är väl när man står i applådtacket och känner att man liksom, att publiken står upp och jublar. Då är man lycklig. Det coolaste ögonblicket någonsin, det har jag varit med om 4 gånger och det är när jag fött mina 4 barn. Min favoritmat är allt som är gott. Jag älskar god, vällagad mat. Det kan vara vad som helst. Min dolda talang är att jag kan härma ett litet spädbarn. Det låter så här. Ja. I helgen ska jag ha livepodd i Lidingö centrum och sen ska jag ha familjemiddag hos mina föräldrar. Om jag ska välja mellan Sammy och Dino så... Nej, men det går inte att välja, fast Dino är lite lugnare. Men Sammy är mycket sötare. Det är omöjligt för mig att säga hur många lampor det är i det här rummet, för att det är ju lampor lite överallt. Men jag älskar lampor. Lampor kan ju verkligen liksom göra ett hem så mysigt. Jag älskar skandinaviskt och färgsprakande. Varför välja? Simma eller springa? Åh, pest eller kolera? Men hellre simma, tror jag. Serie eller film, då väljer jag nog egentligen film. Fast jag somnar alltid typ efter 10 minuter, så jag missar alla filmer. Den bästa filmen någonsin är The Notebook. Sammetsgardiner eller linnegardiner? Linnegardiner. Gardiner eller inga gardiner, så säger jag nog gardiner. Finaste ögonblick jag har delat med Bianca, det är varje gång hon är på bra humör. Det finaste ögonblicket någonsin, ja, men det är ju egentligen när man precis har fött sina barn och ligger där och bara välkomnar en ny liten människa till världen. Mitt största karriärsteg, ja, men det var nog när jag började göra mina egna shower och ja, tro på mig själv. Om jag inte skulle göra det jag gör idag så skulle jag nog öppna ett litet mysigt café. Jag har ketchup i mitt kylskåp, men det används ju bara om, ja, om vi käkar falukorv och makaroner. Och det har vi aldrig gjort, kommer på nu. Frukost äter jag inte direkt, så jag brukar äta lunch till frukost. Men är jag ledig så är kaffe och ostmacka. Regn eller snö? Snö, självklart. Sol eller snö? Sol, alla gånger. Jag tycker att jag lever som jag lär. Nej, men jag lär mig att man ska ha roligt, man ska skratta varenda dag och man ska vara snäll. En inredningsdetalj som man kan ge bort som sista minuten julklapp. Doftljus. Jag älskar Sex in the City. Jag tycker golf kan vara den tråkigaste sport som någonsin har uppfunnits. Så det kommer jag aldrig spela. Jag kommer aldrig hoppa bungee jump i hela mitt liv. Hur många miljoner någon än erbjuder mig. Folk som hoppar bungee jump, alltså vad tänker ni med? Det modigaste jag har gjort, det är att... Oj, det här blev jag tagen på sängen. Fegaste jag gjort, det är... Men är man någonsin feg? Alltså, jag tycker... Jag tycker inte att jag är jättemodig, men jag är heller inte jättefeg. Jag är en blandning. När jag gjorde min första huvudroll i musikal så var jag 11 år. När Benjamin gjorde sin första huvudroll var han 8 eller 9. Skådespelare eller sångare? Nej, men... Jag är ju typ musikalartist, så att det är en blandning. Gitarrist eller trummis? Nej, då vill jag nog välja nog gitarrist. Jag vänder inte kappan efter vinden. Nej, det skulle du inte säga. Jag säger ifrån om jag tycker något är fel. Jag är en ja-sägare, för jag tycker att man ska säga ja till det mesta här i livet. Jag blir ledsen om jag ser folk som är elaka mot varandra. Det som gör mig modig är alla fantastiska människor jag har i mitt liv runt omkring mig som gör att jag vågar mer. Min inredningsstil är lekfull fast ändå varmt och ombonat, hoppas jag. Min klädstil, ja, men den är lite schizofren. Ja, men jag är liksom, ja, men jag är lite lekfull där också, men det är klart att jag älskar att vara elegant också någon gång, fast väldigt sällan, känner jag. Mer lekfull. Min mest minnesvärda outfit, ja, men det är nog de här klänningarna som man har burit i Melodifestivalen, som har liksom ett minne. Let your spirit fly. Om jag skulle välja ut en outfit som jag måste leva i resten av mitt liv, så skulle jag önska
att det var det här. Det vore ju härligt att gå runt och glittra hela tiden. Men det blir ju liksom mys. Bekvämlighet framför allt. Om jag skulle beskriva mina vänner med ett enda ord så är det roliga. Om jag får beskriva mig själv så är jag ganska rolig också. Men, ja, men jag tror att jag är ganska trevlig att ha att göra med. Min favoritlåt är Allting med Benjamin Ingrosso. Om jag ska sjunga något så... Gud vad svårt det blev. Vi har allt det vackra framför oss. Min favoritscen i Titanic är när de står längst fram och gör så här. Den är lite härlig att titta på än när han drunknar i slutet. Känsla eller logik? Känsla 100%. Om jag fick välja vem som helst att äta middag med, Jim Carrey, då vet jag att jag skulle få skratta. Mitt alter ego heter Pony. Ja, jag har nu lite hybris. Jantelagen, den är ju tråkig. I julklapp önskar jag att vi ska samlas här, hela min stora härliga familj, och få fira jul första gången för mig i alla fall som farmor med ett litet barnbarn. Och nu ska jag göra något av det jag älskar mest, sova, så nu får ni gå. Hej då! Mm.